Ja, tålamod i passningsspelet. Malmö. Känslan var att AIK kom ganska rätt i sin press, men ändå lyckas MFF spela ur den. Taha Ali. Ja, missar passningen. Både Nanasi och Christiansen hade fina ytor. De skickade till första läget Taha Ali i den här finten. Trots att han blir dragen så höll han sig på fötterna. Och Kiese Delin. Ali. Ah, där vinner tillbaka bollen. Skottläge, väljer att släppa för Nanasi. Stolpen. Lågt slagen i den ytan, han har inte lyckats hittills. Lyckligt. Ja, Ali in i straffområdet. Sätter inte passningen den gången heller. Taha Ali. Kiese Delin skarvar inte för snålt. Ali. Säger väl en hel del som vi vägde på i förmatchen om kvaliteten som finns i Malmö FF, att man kan sätta in. Eftersom ska jag skicka in Tinnerholm och Oskar Lewicki. Också göra ett par byten. Namne med Ali. Taha Ayari. Ali Rex. Något bakåt och där har vi en jätteräddning. Jag skulle säga att på det stora hela känns det som att Malmö mest har bara gått och väntat på att den här matchen ska ta slut. Men de blixtrar till ibland. Vad som kunde rätt helt. Frågan är vem som ska styra upp AIKs fortsatta vår för just. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna lie to, but like.